Hej och välkomna ska det vara till ett helt nytt avsnitt av Ark Survival Evolved. Jajamän, välkomna ska ni vara till Pooping Evolveds moddade server. Och idag, gott folk, så tänkte jag att vi skulle tämja lite djur. För nu har vi pratat så länge om att tämja djur att nu är det dags att börja. Gott folk, ni får jättegärna i vanlig ordning fortsätta lämna feta tummar upp eller smala tummar om ni vill ni och skriva någonting trevligt i kommentarerna och fortsätta lämna sjukt bra support som ni har gjort innan. Det är helt awesome. Jag såg här att jag hade en karno framför mig, en sån badass karno. Den var level 120 och först och främst så tänkte jag så här, ja, men jag skulle ta den här draken och köra min sån här poison ability och försöka tämja djuren med. Och nu ska vi ta en chansning och se hur högt levlad man... Om den här tål det. Nej, han fet dog. Så att jag tror vi får köra med... antingen Narc Arrows. Och jag tror inte att... Eller Narc Darts. Och jag tror inte att jag har så många darts faktiskt. För det är såna här jag pratar om. Såna här... Såna. X-Trank Dart 3. X-Trank Dart 3. 30 cc. Jag har bara tre stycken och det räcker vadå? Typ ett djur eller? Ja, jag vet inte, men de räcker så ofantligt kort. Kan man säga så? Kort. Det räcker inte länge. Så vi behöver mer sådana. Men för att kunna göra sådana så behöver man ju rare flowers. Och jag har nästan inga rare flowers. Jag har 7 där och 33 här. Då räcker det till 2 stycken. Okej. Okay. Så jag fick 2 stycken pilar till. Det är i och för sig inte fy skam. Det är ju alltid någonting. Vi kan lägga ner de här sakerna här i. Och var där då? Det där var mat. Vi kan ta med oss lite mer sån här tjusan. Nej, vänta nu. Vart ligger de? Ligger de i kylen? Här ligger de. Vi kan ta med oss sån här golden nuggets. En minut tills den spoilar. Det gör ingenting. För vi ska tämja lite olika... Vi ska försöka tämja lite djur idag. Men jag undrar om inte vi ska ta den här kvetselen istället. Så att vi faktiskt kan bära med oss det vi hittar. Och faktiskt kunna stå på plattformen och skjuta dem istället. Åh, oh, kolla, det var en apa. Jag tror inte att man kan tämja apa på det sättet, va? Det tror jag inte man kan. Vänta nu, var det där en groda? Jajamän, det där är en groda. Ska vi se ifall vi kan ta och... Tranka han. Du är level 10. Nej, gott folk. Någon sorts level 10. Verkligen. Really? Nej. Någon sorts gräns får vi faktiskt ha på hur låglevlade djur vi ska... Eller spelar det någon roll egentligen? Är det skitsaksamma vilken level det är på djuren? Ja, egentligen är det det. För vårt mål är ju egentligen bara att få... Uh-oh. Det är en sån här apa till. En sån här röd liten apa. Ser ni den? Han tänder liksom eld på sina fiender. Sjukt. Sjukt arg apa. Den skiter vi. Vi dödar den. Nu ska vi se. Du levelar upp här. Super nice. Vad ska vi lägga? Ska vi se vad vi ska lägga dem på då? Inte weight. För den har sjukt mycket weight. Vi lägger den på movement speed. För movement speed är alltid nice. Vi ska ut och jaga djur. Ska vi se om vi hittar några djur då. Vi hittade ju en karno. Men den råkade vi döda. Ofantligt korkat. Vi skulle egentligen bara trankat den som vanligt. Men jag kände lite att jag inte hade tillräckligt med arrows eller darts. Fast det hade jag nog haft. Raptorer av olika slag hade varit nice faktiskt. Vi har ju en badass raptor, en poison raptor. Så en fire raptor, en frost och en earth hade varit nice. Är det en Dodi? Dodicorus! Ska vi se vad det är för level på dig. En Frost Dodicorus. 135. Jag undrar om inte den hade överlevt. Ifall vi hade använt draken. Ja, det är skitsaksamma. Nu tar vi och skjuter han istället. Kom här. Du ska med mig hem. Bam! Åh, jäklar. Jag trodde han skulle däcka med en gång. Det gjorde han inte. Jo! Jo! Han däckade! Awesome. Då lägger vi en sån här i dig. Hur mycket behöver du gå ner? Det är folk som säger så här. Folk säger så här. Att man inte behöver lägga i en sån här. Men jag har testat. Och anledningen till att man lägger i en sån här. Anledningen till att man lägger i en sån här.
sedative, det är för att han ska droppa hunger jättefort så att han kan bli hungrig och äta den här. För han äter inte den alltså, utan att vara hungrig, det gör han inte. Så därför använder jag en sedative och en golden nugget. Och det har funkat än så länge, så då tänkte jag då fortsätter jag med det. Men nu har vi i alla fall fått en Dodicrus, så då tar vi sticker tillbaks med han, om jag kan plocka upp dig. Vänta nu, säg. Hoppas jag kan plocka upp dig. Uh-oh. Kan inte jag plocka upp dig? Jo, jag menar det. Där var jag lite orolig faktiskt. Och under tiden vi är på väg tillbaks med han här, så tänkte jag då tar vi och åker över här vulkanen och ser om inte vi kan hitta någon annan på vägen hem. Där är en RG. Jag ser en RG där. En poison RG. 230. Den vill vi ha. Då blir det nästa mål idag. Vi ska ha sånt där riktigt tämningsavsnitt idag. Där är någonting annat vitt. Fast det är nog ingen badass, tror jag. Det var nog en sån här elite demorphodon. Jag tror att vi tar och åker tillbaka med den här Frostodicrusen. Sen måste vi skaffa alla de här sadlarna som behövs också. För jag har ju inga sadlar alls whatsoever. Jag undrar om det får plats 2 Dodicruses i varje sån här box. Åh nej, nu är du uppe på mig. Släpp dig då. Släpp dig. Så. Är du i där? Ja. Aj, aj, aj. Det kan bli trångt. Shit, vad stora de här badass-grejerna är. Alltså, de får ju plats så där, men då kommer det bli pain för de som är... jag tror vi får... Det blir ett senare problem, gott folk. Jag trodde jag hade gett dem tillräckligt med utrymme så där, men uppenbarligen inte. Nu ska vi se om vi hittar den där Argin igen. Oh, jäklar. Vad fin den var. Helt röd Bronto. Det syns att det inte finns badass Brontos. Det hade varit coolt. Men dessvärre finns det inte. Sen behöver vi ju faktiskt inte vara så himla oroliga för de här Perfect Tames och sånt heller. Eftersom vi inte letar efter de absolut högsta levlarna. Utan vi letar egentligen bara efter fåglar av olika kvalisorter. Frågan är om jag behöver jag lura... Vi tar den här istället. För den här kan vi lyfta. Kom här. Amen, herregud. Jag vill ta den där Argin, men däckar jag han där så kommer han garanterat... Kom här nu. Kan vi tämja den här uppe i vulkanen, tror jag. Oh, kolla, där är en till Argin. Nej, vad fasiken också. Vi måste ju... Jag hade ju en sån Argin. Men den gick och dog. Jag hade den på stranden och sen blev den attackerad och så dog den tyvärr. Men vi ska ta dem. Jag funderar på om inte vi ska bara ta den här först. Där står min alfa. Oj, jäklar vad det laggar upp i vulkanen. Vad hände här? Nu blir det bättre FPS. Oj, shit. Vad långsam jag blev. Ner med dig. Så. Kom här. Vart tog han vägen? Vart är han? Där är du. Bam! Jag såg inte ens vad det var för level på han. Uh-oh! Hjälp! Bam! Där däckade han. Oh shit, vad rädd jag vart. Jag trodde inte han däckade. Vad var det för level på han? Ah, level 300! Därför det tog lite tid. En sån. Ät. Bam! Så ja! Bra där. Måste ju egentligen ge de här djuren lite olika namn också. Men eftersom det kommer bli så mycket tämjande. Till slut så har vi ju liksom 4 av varje sort. Så det kommer bli väldigt svårt att ge alla unika namn faktiskt. Ska vi se. Jag borde ju faktiskt kunna använda den här skorpionen som jag har nu. Och tranka. Du, vet du vad vi gör? Vi gör så här. Jag hoppas att det här funkar nu då. Nej, jag vågar inte. För om jag däckar den där Argin där så kommer den där Karnen komma och äta upp honom. Vi kör better safe than sorry, som vi brukar säga här på kanalen. Nej, det brukar vi inte säga. Men lite så är det faktiskt. Jag ska bara ta och lämna den här lilla skorpionen, så ska vi leta efter någonting annat. Jajamän, så får vi tillbaka kolla på den här Karnon som står där.
Den är level 600. En Poison Carno. Så jag tror att 600, är inte det max? Eller är det 640 här? Ja, man blir så confused. På de olika mod. Vart tog du vägen nu då? Det var en Pteranodon här som var eldig också. Level 245. Den kommer ju definitivt dö ifall jag hämtar draken. Men den där level 600 Carnon där. Det är ingen idé att wasta pilar på han. Men vänta nu, vi gör så här. Så att vi inte bara åker fram och tillbaks förgäves. Däckar han på en där eller? Ja, han däckar på en. Nice. jag tänkte vi skulle få med oss han här tillbaks. Så kan vi hämta draken. Och så däckar vi Carnon. För det finns ju ingen mening med att bara åka fram och tillbaks utan att ta med sig ett djur när man ändå är på tämningsuppdrag, eller hur? Så vi ska bara lämna den här eldteranodonnen i basen och, vänta nu, dödade inte jag han där förut? Jo, han har inget. Man såg inte han där. Jag ska bara hämta min sån här narkodrake. Så ska vi ta och tämja den där level 600 Carnon som vi hittade där. Är det 600 eller 640 som är max på den här servern nu? Jag tycker det är olika varje gång vi öppnar en ny moddad server så är det olika high levels. Jag tror det är 600 som är max. Osäker. Om inte annat så är ju det ett perfect catch. Om vi sätter den så här så följer ju Pteranodonen efter den. Så då behöver vi inte... Ja, precis. Den följer efter den. Bra. Så tar vi bara draken och Okej, jag skojar bara. Pteranodonen följer efter mig. Underbart. Kom här. Sätt dig ner. Har jag någon Pteranodon-sadel? Det hade varit awesome ifall jag hade det. Så vi kunde sätta han ner medans vi är borta. Har vi någon Pteranodon-sadel här? Nej. Jag ska nog ta och göra en Pteranodon-sadel lite kvickt. Alldeles strax tillbaks. Så där fick jag gjort en Pteranodon-sadel. Så satte jag han i ett bås. Nej, jag såg inte om det var en han eller hon förresten. Var det en han eller hon? Det såg jag inte. Nu ska vi ta och tämja den här level 600 Carnon. Som vi hittade precis. Om jag kan hitta han igen. Det var en gul dropp där också. Som jag precis där han. Tänkte vi skulle ta den gula droppen på vägen hem sen. Men först ska vi döda dig. Kill you. Sen ska vi döda dig. Nej, kom tillbaks. Jäklar vad snabb han är. Kan vi däcka han tror? Däckad! Det hade varit coolt ifall level 600 var max faktiskt. Så vi fick en 600 Carno. Och inte bara det. Vi får en perfect tame. Då ska alltså den här vara typ 899. Och det är en 899. Perfect tame! Du. Jag tror att kanske 600 är max. Det har varit awesome. Då har vi en perfect tamed Carno. Jag måste kolla upp det. Jag blir helt osäker nu. Perfect tamed badass Carno. Awesome. Nej, han har fastnat. Nej, han sprang rätt igenom där. Ja, det gör ingenting. Den här gula droppen är på väg ner också. Jag tänkte vi skulle ta den. Se ifall det är något coolt i dem. Det brukar vara så här. Oh. Kom då, Carno. Kom då. Det brukar vara riktigt bra stuff i dem. Det här draken som sagt, ja det har jag sagt förut, att den kan simma, för det har jag läst i kommentarsfältet. Ni bara, draken kan simma. Jag bara, what? Jag bara, ja, okej. Då testar vi. Och det kunde den. Nu ska vi se. Kan få några bra drops i den här då. Lite sånt där. Oh, Legendary Assault Rifle. Legendary Lance. Det är säkert bra. Vi tar med oss de här sakerna också. Inte för att vi behöver det. Men för att det känns dumt att bara lämna det. Legendary Pike. Nu har jag i sig Celestial Pikes i överflöd. Men ja. Om jag skulle dö någon... Vad är det som låter? Om jag skulle dö någon gång så är det ju alltid bra att ha extra. Jag ska ta en liten paus här så att jag kan springa upp med den här Carnon. Så jag är alldeles strax tillbaka. Nej men gott. Kolla vad jag hittade där nere. Kolla på den. Kolla på det lilla djuret där. Det är en Easter Bunny.
Så jäkla awesome. Jag vet inte hur man ska tämja dem. Jag vet inte hur man tämjer dem än. Sen är det två stycken såna här prokoptodonner. En badass prokoptodon och en vanlig. Den där badass prokoptodonen vill jag också ha. Kolla på den Easterbunnyn här. jag har inte kollat upp hur man tämjer dem. Jag vet inte. Vi får vänta med den helt enkelt. Jag undrar om man kan tämja... Vi tar den här. Jag undrar om man kan tämja de här prokoptodonerna med golden nuggets nu. Eller om man måste använda de här svamparna. Det är osäkert. Men jag har ju faktiskt både svampar och golden nuggets med mig. Har jag några golden nuggets förresten? Ja, två stycken. Hur många sådana? Ja, fyra stycken. Jag skulle ju faktiskt kunna försöka tämja... Vi stoppar dig där. Jag skulle ju kunna försöka tämja den här Easterbunnyn också med en golden nugget. Kom här. Oj, jäklar vad långt bort du... Kom här. Hur däckar man dem så? Ja, det gjorde man. Jäklar vad han däckade bort. Awesome. Så. Bam! Badass Prokoptodon. Det är ju helt äckligt snabbt. Varför bajsar han? Kolla på han! Kolla på han! Vad gör han? Han har inte varit på toaletten på länge. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10 stycken bajs... Såna här små bajsalan. Helt underbart. Då skulle man behövt använda fertilizer. Men det behöver jag faktiskt inte. Jag behöver inte fertilizer till någonting just nu. Tror jag. Jag ska försöka tämja den här postkaren också faktiskt. Med en golden nugget. Så ska jag bara lämna den här lilla rackaren först. Jag försökte leta upp den där Easterbunnyn efter att jag lämnat min Prokoptodon. Men den fanns inte kvar. Förmodligen hade de där två Carnosarna som var där dödat den. Men gott folk, en annan sak som är rolig. Jag kollade faktiskt upp det där med vad som är maxlevel på servern. Och det är 600. Så då fick vi oss en perfect tamed level 899 sån här badass Carno. Det är amazing. Så jag tänkte att vi skulle sticka upp i bergen här och se om vi kan hitta något annat att tämja. Jag hittade faktiskt en... Oj, vad det laggar upp i bergen här. Jag hittade ju en skorpion. En sån där skorpion som var frostskorpion. Tänkte om inte vi kunde hitta någon annan sorts skorpion. Så vi åtminstone får två stycken av samma art fast av olika kvalisort. Det säger man så. Art, olika kvalisort. Jag vet inte fanken. Oh, kolla här! Här har vi den. Nej, ingen sån. Men vi har en sån här Earth... Det var någon som inte riktigt förstod vad... Vänta nu, är det en champion? Nej, det där måste ju vara en... Eller? Vad är det där? Oj, vad händer nu? Vad är det där? Vad är det där? Jag har absolut ingen aning. Vi däckar han och kollar. Bam! Somna. Bra där. Jag har ingen aning om vad det där var för någonting. Vad är du för sort egentligen? Är du en... Vi testar. Så. Bam! Du är en... Men herregud vad de bajsar efter man tämjer dem. Vad händer? Jaha, okej. Okay. Undrar om inte det är någonting som en bieffekt med golden nugget. Jag måste hämta mer golden nugget, säger jag. Du är en badass... Står det inte vad han är för någonting? Han har ju samma liksom... Samma som den här. Och eller har... Ni har ju samma färger. Ni är ju liksom vita båda två. Men... Nej, den här ikonen är blå. Den här ikonen är... Grön. Jag är helt confused. Jag vet inte vad det här är. Det är inte fire. Det är inte frost. Är det frost? Nej. Jag har absolut ingen aning. Vi måste göra en sadel till han här och testa han här. För jag har absolut ingen aning. Det som confusar mig lite är att han har en sån udda färg. Och att han har så konstiga partiklar runt omkring. Åh, jäklar!
Vad är det där? Ja, det var någons bas. Ja, okej. Det var en stor apa där. Jag blev, what? Vi ska ta och lämna den här tigern i basen och sen ska vi ta och laga en liten sadel till han, så ska vi ta och slå lite på något djur med han och se vad han gör egentligen. Vi är alldeles strax tillbaks. Vi behövde bara fiber och sedan var den sadeln... Vi lägger ner detta. Sedan var den sadeln klar. Så den var relativt... jag hade typ allting till den. Det var ju en vanlig smitty här. Så, där har vi... Vart tog den vägen? Ja, vi söker efter den. Saber, bam! Vad behöver vi? Vi behöver inte. Jag vet inte vad den här piken gör. Den här länsen. The durability of the pike does less damage. Jaha, knockback men less damage. Ja, det känns ju inte som att vi behöver det riktigt. Inte när vi har djur i alla fall. Nu ska vi se vart du tog vägen. Här är du. Tackar, tackar. Det ska bli intressant att se. Jag har absolut ingen aning om vad du är för någonting. Vi tar en raptor här då. Bam! Du var inte så stark. Du är jättesvag. Fan vad svag du är. Döda den då. Vad är det för level? Vad är jag för level på det här? Level 149. Aha, okej. Okay, det är därför den är svag. Weight 260 milli. 351. Health. Stamina. Ja, det är ju uppenbarligen inte poison. Inte frost och inte fire. Jag vet inte fan alltså, gott folk. Ser ni partiklarna från den här? För det gör jag. Och de ser inte ut som något utav de andra djuren. Nu badass. Det står liksom inte riktigt vad den är heller. Oh, stanna dig, stanna. Det står så här: badass sabertooth, tamed by pooping wall, gender female, aggression level, blaha blaha, enable wandering to mate. Ja, ni får jättegärna skriva i kommentaren om ni vet vad det är. För jag har... I am so very confused, gott folk. Jag har noll pejling på det här. På just den här har jag noll koll överhuvudtaget. Men han var fruktansvärt dålig i alla fall. Nu gör ju inte det någonting. För att vi har inte skaffat han för att han är bra. Vi har skaffat han för att han är en badass... Ett badass-djur. Så vi tar och sätter dig där. Och sedan tar vi dig och sen tar vi sticker vi härifrån. Men nu måste jag bara fråga mig själv. Nu måste jag ju bara fråga mig själv. Vart är min hoppetossa? Min prokoptodon? Vart är min prokoptodon? Jag ställde han här. Glömde jag vissla? Glömde jag vissla på han förut? Har han följt med mig? Det här är ju bad shit's going down alltså. Då står han här ute i ensamheten någonstans och är rädd. Jag har absolut ingen aning om vart han kan ha tagit vägen heller. Oh no, no, no! Vi tar en liten paus här så ska jag åka runt och kolla och se ifall jag hittar han. Ah, där är han! Han har ramlat ner. Han står ner i vattnet där. Jag fattar inte hur han kunde ramla ner. För jag hade ju uppenbarligen visslat på han. Nej, jag fick inte med han. Jag hade ju uppenbarligen visslat på han. Så jag fattar inte vad han... Jag fattar inte vad han gör här nere. Han måste ha tagit ett megaskutt och bara skuttat härifrån. Så. Nu är alla mina små djur säkra. Och så ser jag att det börjar bli natt här också. Det är lite tråkigt. Ska vi åka ett annat håll den här gången? Vi har bara åkt åt det här hållet nu. Ska vi åka... vi åker bakom basen och ser om vi kan hitta någonting. Typ ner på stranden åt andra hållet. Där har vi inte varit än. Åt det här hållet ner på stranden här så hittade jag en sån här... guard mode-drake. Nej, men alltså guddrake av något slag. En nästan så här genomskinlig svartblå... Drake, de var sjukt läskiga. Eller den var läskig. Så jag ville inte gå för nära den utifall att den skulle göra mig illa eller någonting. Så jag höll mig ganska så långt bort, kan jag meddela. Ska vi se, vad är det något speciellt vi letar efter? Nej, det är inget speciellt vi letar efter. Vi letar efter allting som lyser
och har partikeleffekter egentligen. Du var med en snygg Pteranodon. Är du en specialare? Nej, du är bara en helt vanlig special, eller en helt vanlig specialare. En helt vanlig Pteranodon. Oh! Här är en till. Nej, den har vi redan. Det är en Fire. Han har fått spasset med. Han bara flyger runt i ringar. Det är nog fel på han. Ska vi ta och... vi drar vidare här. För här bortåt bodde Mason på, tror det var säsong 3. Oh. Är det där en Prime Alpha? Det är en Alpha Dodo! Kan vi tämja dem? Ja, det kan vi. Jag har nog inte... Åh nej, jag tror inte att jag har tillräckligt med Narcs för den där. Har vi tillräckligt med Narcs? Behöver man något annat speciellt för att tämja? Dodos, kan man tämja dem med Alpha? Nej, vänta nu. Vad stod det på Golden Nuggets? Man kan tämja... Cannot be used on Alphas, Broodmothers, Megapithecuses. Aha. Då kan vi inte använda Golden Nuggets på dem. Då får vi göra vanliga kibbel till dem. Men då kan vi ta den en annan gång. För det lär ju finnas hur mycket alfa som helst på den här servern. Här borta bodde... Oh my fucking god! Skojar du eller? Fyra stycken quetzlar! Oh shit, level 240 för champion quetz. 510 champion quets, skojar du eller? 495 quets och 300. Alltså, nej, vart tog den vägen? Kolla där nere. Här brukar alltid spåna massa djur nere på hörnan där. Och det gjorde det idag också. Sjukt många också. 510 champion quets. Det är ju helt crazy bananas. Vart tog den vägen? Den som jag har nu... Han försvann. Han är väl här någonstans. De är ju snabba som fan också. Här är han. Åh nej, han är långt utöver här. Här kan vi inte däcka han. Kolla på den. Den som jag har nu, den är... nu ser inte ni det, men 500, ja, det kanske. 522 står det. Vilket innebär att jag tämde han är på 250 någonting. Den där quetzalen där var 510. Kan ni fatta vilken level han blir när han är klar? Och vad han kan bära, vilken vikt han kan bära och hur snabb han blir. Helt crazy. Dessvärre så flög han rätt ut över havet. Så vi skiter han. Men fyra questlar spånar på samma ställe. Hur känns det liksom? Jag har aldrig varit med om förut. Jag tänkte vi skulle ta och hitta åtminstone... Vi ska hitta ett djur till innan vi... Oh shit, vad cool den är. Kolla på hans tuppkam. Eller är det hon? Han eller hon? Female, det är en hon. Helt grön tuppkam. Vi ska hitta ett djur till innan vi tackar för oss idag. Då har vi i alla fall kommit en bit på vägen i våra tämnings... och att tämja alla våra djur så att säga. Men här brukar det alltid finnas mycket djur på den här glaciären, men nu ser jag ingenting. Och här uppe till vänster, här brukar det spåna drakar. Drakes brukar det spåna där uppe. Just idag ser jag ingen. Men jag tror att vi ska ta den här droppen när vi ändå flyger förbi här. Det känns ju dumt att wasta den. Tänk om det är typ en celestial stuff i den. Egentligen borde jag dödat den där Dodon. Den där Alpha Dodon. För det ska ju faktiskt droppa helt okej saker i alfa, säger de. Jag är osäker faktiskt. Legendary. Jag har Legendary pumphagel redan hemma. Och jag använder inte ens pumphagel. Så jag tror vi skiter i den här droppen. Men jag vill hitta något nytt djur. Jag vill hitta ett djur till som vi kan tämja idag. Oh! Frostrex! Men jag kommer inte kunna... Jag kommer inte kunna på något bra smidigt sätt få hem den där. Level 110. Frågan är om jag ens kommer kunna knocka med de här små pilarna jag har. Och eller om han ens kommer överleva det där attacken mot de där... Nej, vi skiter i han. Han var för stor också.
Vi måste ha något mindre som får plats i våra bås. Och så blir det natt. Så jag tror vi får gamma ner. Gamma 4. Jag vet att det är lite halv... Det är lite så här halvtråkigt att se på videon när man har gammat ner den. För det blir så dålig... Jag tycker själv det blir så här dålig kvalitet när man, när man gammar ner videon så här. Man kan ju gamma ner den typ till 3,7. Så blir den inte fullt så vit och så blir det ändå ganska ljust. Men jag vet inte, jag gillar den inte ändå. Ska bara se om vi inte kan hitta en skorpion här uppe i bergen. Brukar spåna. Bara för att jag letar efter djur nu. Ni vet ju på de här andra avsnitten. Då har det varit djur. Ah! Jävlar vad rädd jag blev. Dra åt helvete. Jag är lätt skrämd. jag skulle äta, inte dricka. Det var en warden. Fan, börjar jag bli näsblå här nu eller? Ni får ursäkta musiken nu, men jag ska ta och sänka den så fort. Där är den warden. Så. Det är en warden. Ni har sett den här förut, jag har visat er den. Alltså shit, vad rädd jag blev. Lätt skrajsen alltså. Level 300 badass RG. Ska vi se om inte vi kan ta och däcka han istället då. Jag tror att de här kanske är för dåliga, de här pilarna. Kom här. Följ med mig. Aggro på mig. Kom. Aggro på mig. Så, följ med mig. Volymen är helt galet högt från den här... warden. Nej! Oj, vad lätt vi däckar de här. Oj, vad lätt han däckade. Han var ju ändå 300 plus. Det är klart, jag har en riktigt bra... Ett riktigt bra gevär har jag. Sådär. Bam! Tackar. Badass RG. Till er tjänst. Oj, vad står han och håller på och gör? Vad gör han? Vad gör du? Han har tappat det helt. Följ med mig nu. Kom här nu. Nu ska vi hem. Ska vi se vad vi har fått för någonting idag, gott folk. Vi ska ta och räkna över våra djur och se vad vi har tämt idag. Nu försvann musiken. Tack, gode gud. Och där är en röd... Vänta nu! Det är ju inte samma Argis det här. Det här är ju en helt annan Argy. Fick han. Stanna där du är. Inte kom närmare. Kom inte närmare! Stå still där. Jag behöver inte din hjälp. Jag ska ta den här. Jag ska täcka den här. Herregud. Jag hamnar ju på fel position. Här då. Så. Du är ju i vägen. Träffar jag han nu? Jajamän, du gjorde jag. Ett skott till då, kanske. Ett skott till. Nej, oj, han är nere. släpp mig. Herregud, du är mitt på mig här. Not a very good position at all. Så. Det ser ut som att det är... herregud. Spassar ju de här djuren alltså. Så. Jag undrar om det är två olika djur. Jag tror det. Jag hoppas på det. De har sjukt olika färger om ett annat. Jo, men det har de ju. Det är helt olika djur. Den där gav mig en effekt, det gjorde inte den andra. Så, ni kan följa efter mig båda två. Nu ska vi hem. Men det är en gul dropp där, jag är jävligt sugen på att ta den faktiskt. Jag ska ta den, gott folk. Jag ska snart avsluta. Jag ber om ursäkt för att jag håller er, inte mot er vilja, men att jag håller er kvar här. Jag måste bara kolla vad det är för någonting i den här gula droppen här. Om de här vill följa efter mig. Nej, det var det jäkligaste, var sjuka de här, eller var långsamma de här argisarna är. Kom nu då. När man kommer ur rendering distance, då slutar de följa efter den. Det där måste varit av två olika kvalisorter. Även fast båda kanske var fire. Jag vet inte fanken alltså. Det är lite lustigt det där. Ska vi se ifall vi får någon celestial. Och gud vad det shinar. En epic shield. De där var dåliga. Celestial! Tackar. De här tar vi, because why not?
Vi fick Celestial Ghillie Suit. Det är alltid nice. Det är alltid trevligt med Celestial saker. Så. Nu kan ni få följa med mig. Så ska vi ställa er vid basen. Jag har ändå tämtrat många djur idag. Det tycker jag är nice. Jag behöver i och för sig sjukt mycket djur mer att tämja har jag. Jag behöver sjukt mycket mer djur att tämja. Jag behöver tämja jättemycket mer djur för att ens vara i närheten av klar. Så om ni följer med den där. Nu följer ni efter den där, va? Ja, helt underbart. Så stå still på hand där så ska jag gå och räkna. 1 2 er tämde jag. 3 4 5 6 7 8 djur tämde jag idag och varav den här är perfect. Den här karnon är perfect level 899. Perfect tame är den. Awesome. Gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller inte att kommentera, prenumerera och kika in morgondagens avsnitt. Så ses vi då helt enkelt. Ha det gott! Hej då!